Jag tänkte bara säga först att jag tycker det är ett himla fint fenomen det här med frukostseminarium. Att man, liksom, man offrar en timme av sin sömn, en timme snosning och så går man hit och så gör man det som vi människor älskar mest av allt. Man minglar med folk man inte känner och kallpratar. Så det är, rätt, ja, det är fint att ni är här överhuvudtaget. Tack för att ni kom. Men jag heter Linda Ekberg då. Och jag tänkte prata lite om på den här rubriken idag. Men jag ska börja berätta lite om mig själv och vem jag är. Och tidigare så har jag jobbat 4 år på Bioroy som ligger uppe på Avenyn, gamla Royal. Är det någon som känner till den historien om namnbytet? Några händer upp. Ja, det är lite roligt. Det hette ju Royal. Bion är från 40-talet. Och det hette Royal. Och när vi öppnade då i Folkets Hus och Parkers regi 2008 så sa de som ägde rättigheterna till namnet att om ni fortsätter att heta det så stämmer vi er. Lite oklart varför, men så var det i alla fall. Men där kan man ju säga att de sköt sig själva i foten lite grann, SF, för att vi fick ju ganska bra PR på det. För då var det någon som sa att vi släcker 2 bokstäver i skylten bara och så döper vi den efter Roy Andersson. Så blev det. Så nu är det Roy. Och det är en jättefin biograf som är den sista kvarvarande biografen på Avenyn. Och det kanske man inte tror, men Göteborg har faktiskt varit en av Europas biograftätaste, eller till och med har varit den biograftätaste staden i Europa en gång i tiden. Det är lite svårt att tänka sig nu. Och bara på gatan uppifrån Götaplatsen ner till Operan så har vi haft ungefär 12 biografer. Och nu är det bara Roy kvar. Är det någon som har varit där? Ja, några stycken. Det är alltid så fint när jag frågar folk om det. För då ger ofta folk dåligt samvete. De är så här, man borde stödja. Och det borde man. Ni går dit någon gång. Det är en jättefin biograf som har, förutom dagliga visningar då av kvalitetsfilm. Vad det nu är för något. Men det är liksom inte de här amerikanska blockbustersarna då. Så har vi direktsändningar från hela världen med opera, teater och konserter. I världsklass, det är jättefräckt. Jag säger fortfarande vi, jag jobbar inte ens där längre. Men Roy ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Men så sa jag upp mig därifrån. Och för att jag ville göra något nytt helt enkelt. Och så blev jag anställd igen av Folkets Hus och Parker. Fast för hela biografkedjans räkning. Med ett system, biljettsystemsbyte som vi skulle göra. För att Roy är en kedja med Bioriv i Stockholm. Spegeln i Malmö, Röda Kvarn i Helsingborg och vi är ett bolag som ägs under Folkets Hus och Parker. Men just nu så jobbar jag som manager. Jag tycker det är så jobbigt att säga det. Jag vet inte. Annars fattar ingen vad jag gör. Men jag håller koll på Jesper Odelberg om ni vet vem han är. Han är mest känd som stuppare och komiker. Är ute och föreläser mycket på tema jämställdhet och alla likas värde, också aktiv i Vänsterpartiet. Men nu har han också vill börja satsa på musik. Så han har alltid haft musiken i sig. Det är en ganska fin historia, men inte kunnat få ut det rent praktiskt. Jesper har en CP-skada och sitter i en rullstol. Så han har inte kunnat det rent praktiskt. Men tack vare tekniska hjälpmedel nu och sådär, han fick en iPad här för något år sedan med ett musikprogram på. Sen dess har han bara producerat. Och om allt går enligt planerna så släpper vi skiva till hösten. Det är jättekul. Och han har det bandet tillsammans med 3 stycken riktigt, riktigt duktiga musiker här i Göteborg. Så de kan ni se i Bältespännarparken under kulturkalaset om ni skulle vilja. Jag gör ganska många saker samtidigt. Jag pluggar heltid också på Hospitality Management på Göteborgs yrkeshögskola. Som är jättebra och nu ska jag göra min praktik på Svenska Turistföreningens nya vandrarhem som de öppnat här i stan. Och det är också lite roligt för att de flesta i min klass vill åka till Dubai och vara på 5-stjärniga hotell. Men för mig är det så, alltså har man jobbat i en organisation som inte bara drivs av vinstsyften. Så för min egen del så känns det nästan lite svårt att gå tillbaka till det. För att det är ett sånt privilegium att få jobba med utifrån världen istället, tycker jag. Ja, sen har jag en dröm om att starta ett eget hostel också. Det har hållit på att greja mig ganska länge, men det är så svårt att hitta lokal. Vi får se om det blir av någon gång. Jag som privatperson tänkte jag berätta om genom att berätta vilka föreningar som jag är aktiv i just nu.
Och jag är en handbollstjej så jag har alltid spelat handboll. Men nu är det på en ganska halvoseriös nivå. I Bjurslätts heter det. Sen är jag med i Hylte bastubadarförening. Som är en liten bastu som vi äger tillsammans vid en sjö i Småland. Och så gillar jag tydligen lättklädda föreningar. För jag är också med i Abunda. Som är världens finaste sambaförening här i Göteborg. Som är, ja, det är det bästa jag vet. Det är min passion i livet att dansa. Och det är en sån hyperaktiv uppmärksamhetsnarkoman som mig. Då är det liksom klockrent. Ja, så tänkte jag att innan jag går vidare och pratar på det vi egentligen ska prata om. Kanske att ni får lära känna varandra lite mer. Det är ofta därför man går på sånt här ändå, för att nätverka och sånt. Så jag tänkte att vi skulle göra det på det här sättet. Alla tar upp sin nyckelknippa. Om ni inte har någon så får ni improvisera lite grann. Man får improvisera lite grann. Men jag tänker att ta en person som ni inte känner, som ni sitter i närheten av. Och så berättar ni lite om era nyckelknippa. För då kanske det är en som går till er föreningslokal och så kanske det är en som går hem. Och en till ett fritidshus eller vad det är. Så berätta lite om den här nyckeln, vart den går och vad den platsen betyder för er. Ja, kom. Oj, vad många. Ja, vad många jag hade. Det här är inte mitt jobb. Ja, vad jobbar du? Jag jobbar på Svenska Livsällskapet i Göteborg. Ja. Vi får med simskola, olika kurser och sådär. Mölndal Simsällskap här också. Ja, det såg jag också. Mm. Det är lite åt andra håll. De är ju mer på simträning och vi är mer på räddning. Räddning och motion. Och det här är hem till mig. Var bor du? Jag bor i Flatås. Ja. I Frölunda. Det är bra. Med min man och två barn, 11 och 16 år. Det här är till Flatåsskolan. Mina barn spelar innebandy. Okej. Okay. Och fotboll spelas det också lite. Jag också spelar handboll. Ja. Vad är detta? Detta är ett servicebadet, vårat bad. Det här är till min cykel. Det här är mitt hem. Det här är till min mamma och pappas land. Det här är också hem till oss. Den här är jag faktiskt lite osäker på vad den är. Jag har också någon sån hängades på min nyckelknippa som jag inte kommer ihåg. Jag är faktiskt samma med den. Men jag får inte ta bort. Nej. Jag tänker så här. Ja, jag kanske kommer. Någon gång står man så bara. Just det. Alla just det. Och det här är från Kroatien. Och varit på semester med familjen kanske? Ja, vi har bilat två gånger. Ja. Och där är det fantastiskt. Ja. Ja, jag har varit i Kroatien också en gång i Sadar. Ja, Sadar och vi har bara varit uppe i Finland längst upp. Det blir så långt när man ska vila ända ner. Ja, men det är långt att vila ändå. Men ja, stannar längst upp. Ja. Ja. Hur många barn har du? Ja. Men de är ju stora, 11 och 16. Ja. Det är jag. Ja. Tack så mycket. Ja, det fint. Thank you.
Fick du prata med någon också? Ja. Börjar ni bli klara? Börjar ni bli klara? Lite? Har alla bytt visitkort? De är lite svåra att få tyst på längst bak. Men det går bra. Ta er en tid. Ha? Ja. Så nu vet ni lite kanske om varandra både privat och jobbmässigt. Men vi går vidare. Nu pratar vi lite grann om Facebook då. Och Facebook startades ju av Mark Zuckerberg när han gick på Harvard. Men tanken från början var ju inte riktigt så som det är nu, utan det var han och några kompisar som hackade skolans system så att de fick tag på massa privata bilder på folk. Och så var det typ som en snygghetstävling att de la upp två bilder på två personer och skulle man gissa vem som var snyggast. Men det blev en stor succé kan man väl säga, för det var väldigt många som ville använda det, men skolan tyckte inte det var så bra så de la ner det. Men då började han bygga på en annan sida som heter thefacebook.com. Och det var det som blev det som det är idag senare då. Och så det användes på Harvard universitetet som kommunikation internt och sen gick det vidare till andra universitet runt om. Och sen så öppnades då för allmänheten. Och den här bilden är ganska fin. Mark har lagt upp den på Facebook och så står det så här: "This is a map of all the friendship formed on Facebook across the world." Så allt det här vita är trafik och det syns lite dåligt för det är för ljust, men det går linjer liksom emellan allt här, hur trafiken går. Den är ganska fin tycker jag. Och så är det ett svart hål här vid Kina. För de får ju inte ha Facebook. Ja. Ha? Ja, ja, det är lite... Det finns några zoner där det är avstängt i världen. En definition om sociala medier i allmänhet som jag hittade som jag tyckte var lite fin. Så här. Sociala medier är demokratisering av innehåll och förståelse för den roll som människor spelar i arbetet med att inte bara läsa och sprida information utan också hur de delar och skapar innehåll för andra att delta i. Och det är ofta så man brukar prata om sociala medier, att det är så fint att det är en demokratisering. Att det är faktiskt inte bara några mediepampar nu som sitter och bestämmer att det här ska ni ta del av. Utan att användarna, vi tillsammans skapar innehållet och delar. Och det finns en väldigt, väldigt fin tanke i det tycker jag. Men man ska nog också komma ihåg att alltså, vi pratar om Facebook som någon slags offentlig instans ibland. Och Facebook är ändå ett företag. Och det finns ju ett sånt som man brukar säga, som grisarna säger till varandra: "Isn't it great? We have to pay nothing for the barn. Yeah, and even the food is free." Alltså att om man inte betalar för en tjänst så kan man, är det kanske man själv som är produkten. Och så kan man ju se det lite, ja, man kan diskutera huruvida det är sant eller inte för Facebook. Men jag tror att vi alla är överens om att Facebook hade inte haft den makten de har om det inte var för sina användare. Och att vi ger dem den makten genom att ge det dyrbaraste som vi har till dem gratis. Och det är informationen om oss. Och den använder de ju sen när de säljer annonser som blir riktade till målgrupper utifrån vilka vi är som personer. Jag tror att det är bara nyttigt att påminna sig om det ibland. Jag har lite statistik om sociala medieanvändande i Sverige. Och de som är mest intressanta här kanske är att vi i snitt lägger
3,2 timmar i veckan på sociala nätverk. Jag lägger nog väldigt mycket mer. Men det är väl något snitt. 66% av svenskarna använder Facebook. Och Metro publicerade en artikel i december förra året som sa att vi kollar mobilen 150 gånger per dag. Det är ju helt sjukt. Ett genomsnitt, ja. Och då sa ja, bland unga så är det förmodligen upp på 300. Alltså, jag är ju lite väl besatt av min telefon också, så det ser man ju. Tittar man på spårvagnen så sitter ju nästan alla lite i sin mobiltelefon. Ja, det är ju ingen som pratar med varandra. Ja, vad sa du? Ja, det är bra. Ni får gärna avbryta eller komma med kommentarer så. Och då undrar man ju så här, liksom, vad gjorde vi in? Hur spionerade man på sina ex förr? Och hur kom man ihåg alla sina 700 vänners födelsedagar? Ja, jag vet inte. Men ja, alltså, generellt så tycker jag att Facebook är ett väldigt bra verktyg. Alltså man kommer förbi alla gulliga bebisar, spänniga gymbilder, nyttiga frukostar. Så kan man faktiskt verkligen använda Facebook till något väldigt nyttigt. Och för mig har det verkligen varit nyttigt. Jag har fått jobb via Facebook och i min yrkesroll idag med Jesper, när vi inte träffas då eller pratar på telefon och sådana gammalmodiga saker, så sköter vi all vår konversation via Facebook-chatten. Men jag tänkte berätta om två exempel, erfarenheter som jag har om Facebook i föreningar som kommunikationskanal. Först ett exempel som är ett väldigt bra exempel och ett exempel där det kanske har funkat lite sämre. Men jag börjar med det bra exemplet och det kommer ifrån min tid på Roy och Folkets Hus och Parker. Och Folkets Hus och Parker är en jättestor medlemsförening med över 600 medlemmar ute i Sverige. Och när man hör Folkets Hus och Parker så kanske man, jag vet inte, vad får ni för associationer? Dans. Lördagskväll. Jag tänkte innan jag började jobba där. Gammal, skruttig byggnad, liten ort, förlegat, stängt, typ. Och det finns lite sanning i det, men Folkets Hus och Parker är också en fantastisk organisation som gör jättemycket för kulturen i Sverige och som är högst aktuella och gör jättemycket bra grejer. Och en av Folkets Hus och Parkers största succéer heter Live på bio. Folkets Hus och Parker har över 140 biografer i Sverige, så det är faktiskt fler än SF. Jag kan dra den historien lite kort bara det här om varför Bio Roy startade. För det var nämligen så att det här Live på bio då, som är direkt sänd opera från Metropolitan, National Theater, föreställningar, teater, ballett från Bolshoi, alltså det är föreställningar i världsklass från hela världen. Men det som kom först, det var de här direktsändningarna från Metropolitan. Och då stod avtalet mellan Folkets Hus och Parker och SF. Och då sa Metropolitan att vi samarbetar hellre med Folkets Hus och Parker för att ni har ju mycket fler biografer, då når vi många fler. Men ni finns ju inte i storstäderna. Och då kom det initiativet att starta storstadsbiograferna. Först var det Rio i Stockholm och Roy i Göteborg och så kom Spegeln i Malmö och Röda Kvarn i Helsingborg. Så det var så den idén uppkom. Så att det är liksom ett bolag under Folkets Hus och Parker. Det är lite krångligt kanske rent organisatoriskt. Men det här Metropolitan då, som blev en sån dundersuccé och kanske till och med räddningen för många Folkets Hus. Att man kan liksom sitta på Bio Roy här i Göteborg eller ett litet Folkets Hus, jag har inte varit där, i Kiruna och kolla på opera ifrån kanske världens bästa. Alltså det är så fräckt. Att man på så små orter kan se så kultur i sån världsklass. Men då kan ni ju tänka er att det här ställer extrema krav på de här gubbarna. Och jag vet inte varför jag tog de här bilderna riktigt, men det här är min morfar. Och det här är min morfars far. Han är väldigt snygg. Han är så snygg som min mamma, vet inte hur många syskon hon har, det är faktiskt sant. Men de här är ju maskinister då, men det ser inte ut så här längre idag för att de här sändningarna är ju digitala. Och den digitala tekniken ger ju fantastiska möjligheter för biograferna på jättemånga sätt.
Men det gör också jobbet lite svårare för maskinisterna. För att förr var det så att det krånglade med projektorerna. Då visste maskinisterna att det är bara att skruva lite på den här nere eller liksom justera så kunde de lösa problemen. Men med den digitala tekniken så kan det vara så otroligt mycket som är fel som de inte kan kontrollera. Och då blir de beroende av en telefonsupport i Tyskland. Och grejen med de här direktsändningarna är ju att det sker samtidigt överallt. Då kan man ju tänka att det blir lite kö på den telefonlinjen. Och då kan man ju tänka sig att det sitter folk i salongen som har betalat ganska mycket pengar för sina biljetter. Som sitter och väntar varenda minut som han sitter och väntar i telefonkön. Och det var ju ett jätteproblem. Men då var det den som är teknisk samordnare som är en god vän till mig i Folkets och Parker. Som kom på att vi startar en Facebookgrupp som är hemlig och sluten. För att lösa det här problemet. Och på så sätt då, där kan ju maskinisterna i realtid skriva till varandra. Alltså dels lägger han ut all information om parametrar, satellitinställningar, signaler, körschemas, allt sånt som förut hamnade kanske på något ställe där alla inte riktigt... Nu är det alltid samlat där. Och alla maskinister kan i realtid hjälpa varandra. Så om någon har problem ställer de en fråga. Vi har dålig signal här i Göteborg. Vad ska jag göra? Och så säger någon, ja men det har vi i Kungsbacka också. Men då kan man lugna maskinisterna också för att då kan de veta att problemet ligger inte hos oss. Det kanske har att göra med väderförhållanden någon annanstans. Och då kan man ju också ta reda på var felet ligger och kommunicera det till publiken om nödvändigt. Att det är faktiskt inte våra maskinister som ligger här uppe och sover utan problemet ligger någon annanstans. Och det är väldigt viktigt i sådana situationer att ha korrekt information snabbt för publiken är, de har höga förväntningar när de kommer helt enkelt. Men det här stötte ju på ganska stort motstånd i början. Alltså det här är ju lite fördomsfullt och det är mina egna erfarenheter bara. Men för att jobba med teknik så kan nog maskinister vara det mest teknikfientliga släktet jag vet. Många är inte så förtjusta i den här digitaliseringen då. Kanske av den anledningen som jag sa innan då, att de tappar ju kontrollen lite. Men, och det här med Facebook, det är ju oseriöst och det är ju farligt och integritet. Och de var inte ens med på Facebook, våra maskinister. Och jag menar, det måste man ju någonstans respektera. Men eftersom vi bestämde nationellt att nu är det här sättet vi ska prata på, så fick ju de skapa låtsasprofiler som var typ biograferna, maskinisterna, Bioroy. Och då var ju det problemet löst. Så då tvingades alla att använda det. Och i början var det lite problem med att folk höll sig inte till trådarna. För det är väldigt viktigt att det som kan bli lite rörigt på Facebook är strukturen ibland. Och då är det viktigt att om någon ställer en fråga så håller man sig till den tråden på samma ämne till exempel. Så då fick ju Niklas som var moderator gå in och styra lite och ta bort vissa inlägg och så fick han förklara individuellt för maskinisterna. Jag tog bort det därför att det ska ligga där eller det är inte relevant, hoppas det är okej. Okay. Och gjorde en tydlig policy om hur den här gruppen skulle användas. Och det var också lite sådana här problem att maskinister började tramsa och sånt när de hade fått igång sin sändning. Så började de skoja och skriva om nu dör väl alla i operan eller sådana här trams. Liksom. Och det är ju viktigt att man, för att skapa en gemenskap och så. Men då bestämde man att okej, ingen får skriva någonting som inte är teknikrelaterat förrän alla biograferna är igång. Och sen dess har det funkat väldigt, väldigt bra. Jag har lite skärmdumpar här från gruppen som jag tänkte bara läsa. Biograf Odeon Skövde skriver, hej! Jag har akut behov av hjälp. När jag startar upp projektorn då, så får jag ingen kontakt med servern. Det står bara transport not available och det hoppar aldrig igång som det brukar göra. Har startat om den 2 gånger men samma fel uppstår. Har visning om en timma. Hur ska jag göra? Då svarar någon så här. Stäng av allt och dra ut kontakterna. Vänta 5 minuter och starta om. Det brukar funka för mig. Hoppas det går bra. En halvtimme senare. Ja, inte ens det. 20 minuter. Tackar, testade detta faktiskt och nu är det igång. En så kallad vaktmästare sett. Niklas lägger ut information för kvällens föreställning och skriver Elin Rombo i rollen som Donna Elvira har hastigt blivit sjuk och kommer att ersättas av Malena Ernman i dagens föreställning. Meddela i publik detta. Ja.
Och så är det lite sån här, jag förstår inte riktigt vad de menar här, men om synken är bra på klapptestet, man ser väldigt konstigt ut när man, när personerna pratar på demoslingan, ska man oroa sig för något? En minut senare, nej. Ja, bra. Och så är det någon som är lite entusiast här då, som har skrivit, det bästa som hänt live på bio är denna Facebookgrupp. All information kommer ut blixtsnabbt till alla delaktiga tekniker. Och inte som det var tidigare då körschema och parametrar kunde finnas i någon inkorg som inte var anträffbar. Sedan var det telefonkö i supporten. Så maskinisterna, det här har ju verkligen, verkligen hjälpt dem. Och alla maskinisterna sitter ju på massa kunskap. Och då är det onödigt att de ska ringa till någon som sitter i Tyskland. När de, där de har så mycket kunskap gemensamt som de istället nu delar. Och få svar inom en minut på vad det är de har problem med ofta. Så här är ett exempel där det har funkat väldigt bra. Har du något exempel på det? Du sa att man la upp sin dokumentation där också. Dokumentation. Eller det var inte det här jag syftade på. Att de lägger upp alltså information om körschema och parametrar och så. Det är hela tiden sånt som är aktuellt, som är live. Precis, precis. Det här är ju för kvällens föreställning då liksom, så att alla har det där. Men den här gruppen används ju även då mellan visningarna för att dela marknadsföringsmaterial och hur gjorde ni med det här och alltså ett kunskapsutbyte generellt. Men just under sändningarna då är det som press, då är det så viktigt att man verkligen bara håller sig till det som är aktuellt just då. Mm? Fråga, du sa att det finns alltid en moderator, är det så i varje sån här, när det är en föreställning då? Mm. Mm. Men framförallt så har vi ju en som är tekniskt ansvarig. Det är en eller två varje gång, för det är över 100 biografer som kör. Och de sitter alltid i Facebookgruppen när det är direktsändning. Men en av dem då är ju också lite moderator. Alltså generellt, han har skrivit upp reglerna med syfte och policy med gruppen i beskrivningen. Och se till att folk håller sig till det generellt. Och det tror jag är väldigt viktigt. Att man har ett tydligt syfte och en policy. Eller vad är meningen med den här gruppen? Hur ska den användas? Och nu kommer vi till ett exempel som kanske inte är så bra då. Och då är vi tillbaka i min älskade sambaförening. Och vi har en hemsida såklart. Där man kan gå in och hitta information om vad vi ska göra och aktiviteter och så vidare. Men vi behöver också ha någonstans där vi kan dela lite mer intern information. Så då kan man logga in och komma till medlemssidor då som man har. Där kan man anmäla sig till aktiviteter och karnevaler och sånt som kommer. Men här kan man inte diskutera. Det finns ingen liksom, forumfunktion. Så då har vi ett forum till det. Jag skäms nästan för det är så fult och gammalt. Och jag gillar inte det. Men här finns det i alla fall en funktion där man kan ha kategorier och gå tillbaka och diskutera olika trådar och ganska lätt hitta gammal information även om det kan vara svårt att hitta vad som är aktuellt just nu. För det är ju, så är det på Facebook, där är det alltid det som är överst som är liksom det nyaste. Här kan det vara lite svårt att hitta. Men ja, och sen har vi också då en Facebook-sida som är offentlig. Ni vet skillnaden på sida och grupp? Ja. Den är offentlig och det är ju där vi lägger ut information alltså till mer lite reklam, marknadsföring externt så. Men vi har ju också då en intern grupp. Vi har också en grupp för dansarna bara där dansledarna lägger ut information, men vi har också en till dansgrupp där vi delar inspiration, videos och på dräkter och koreografier och allt sånt oss emellan. Så det är liksom så här, vad ska man kolla någonstans? Och då kan jag verkligen känna så här att alla de här möjligheterna med alla de här digitala kanalerna som vi har kan också bli en nackdel för att det blir för många olika ställen. Det är en sak med, som jag stör mig lite på i Facebook. Jag vet inte hur det är grupper, men kan man söka på något specifikt tillbaka i tiden? Fan var det, vad var det för det där nu? I en Facebookgrupp. Det kan man ju däremot göra väldigt bra. Alltså jag tycker ju POPBB är väldigt bra ur många synvinklar med struktur och
Och det går ju även att lägga upp som man ser det senaste. Däremot ser det ju otroligt många färre människor som är van vid det. Men kan man söka i en Facebookgrupp så att säga? För så tänker jag ju ofta, det där var ju en lösning på det, men hur var det man gjorde? Att man söker i trådet tror jag, kan man det? Jag tycker det är väldigt svårt att hitta i alla fall tillbaka i tråden. Det finns en sida i alla fall, och det stör jag mig på, men jag vet inte hur det är. Det finns en sökfunktion i gruppen, det gör det. Men den är jättedålig. Det tog mig ganska lång tid att hitta den själv en dag. Där, ja. Men där ligger det förstoringsglas. Den är en sökfunktion. Är det en fritextsökning på allting som finns i gruppen? Det är bara ett sökfält. Alltså det är ingen avancerad sök på något sätt. Men det är den som finns. Ja, det visste inte jag heller. Och det säger ju någonting om det också. Men det är som du säger, att här är det ändå lätt att hitta kategorierna och gå tillbaka mer strukturerat. Ja, där har du ett arkiv. Ja, precis. Arkivet hittar jag inte i Facebook. Man kan ha dokumenthantering på Facebook också, men den är inte lika, jag vet inte, jag använder inte den så mycket. För det har vi ytterligare ett ställe till förresten, det har jag inte ens med här, där vi delar musik och större filer. Så det är verkligen, vi har på så himla många olika ställen. Och problemet här var ju att, precis som du säger, folk är inte vana med att använda det här. Och glömmer bort sitt inlogg och är helt enkelt inte så bekväm att använda detta som Facebookgruppen. Så vi hade ett jätteproblem att varje år på vårt medlemsmöte sa vi, ja, vi ska använda forumet och prata om interna saker. För att alla har inte Facebook och att det skulle liksom behållas internt och få en bättre struktur i det. Men problemet var ju att alla skrev ju på Facebookgruppen i alla fall. För det var ju där folk var och det är där man får snabb respons. Så då var det någon som är ansvarig för kommunikationen som skrev den här tråden på forumet. Och så skrev man tråden på forumet och så fick man inga svar och så dog det. Så det funkade ju inte så bra. Men vi har verkligen inte löst detta problemet än, för det är så här rörigt i den här föreningen med flera hundra medlemmar och alla med lite latinamerikanskt blod och ja, det är kaos. Men en sak som vi gjorde var att vi ändrade sekretessinställningen på gruppen från öppen till sluten. Och det visste vi inte att man kunde göra, men det löste ju ändå en del av problemet, för då slapp våra fans lyssna på våra diskussioner om paljetter och fjädrar och koreografier och trummor som egentligen var väldigt internt. Så man får se upp lite grann och få för många kanaler, tror jag. Men om du backar tillbaka, så har du någon egen uppfattning om hur ni ska rensa, så att säga? Ni lyckas inte komma överens i föreningen, men du kanske har en uppfattning om hur du borde vara. Det bästa hade ju varit om Facebook kunde användas på liknande sätt som detta, så att det gick att få en bättre arkiveringsfunktion och lättare att hitta i trådar. Men så tycker jag inte riktigt att det är nu. Men jag tycker att vi borde ta bort flera av våra Facebookgrupper och samla ihop dem istället. Det är inte nödvändigt att ha två olika, men eftersom alla kan starta en grupp och folk går med där, och sen är det liksom, det är ju lite svårare att kontrollera. Vad händer om ni skulle väl ta policyn att all dokumentation lägger ni på eran sajt? Sajten går inte att lägga något på. Menar du forumet? Ja, någonstans som är bättre ur arkivsynpunkt. Och Facebook använder ni att länka dit. Så man publicerar någonting på en ställe där man har ordning och reda. Och sen så använder man en funktion för att publicera det på Facebook. Ja, det är lite så vi har försökt att göra det. Att de formella och diskussionerna och liksom dokument och protokoll och sånt från möten, allt det ska finnas på forumet. Men så försökte vi använda Facebook och säga, gå in och läs på forumet. Alltså, man kan inte bara lika väl lägga det här också. Jo, jag lägger det här också. Alltså, så det var ju det som var problemet lite grann. Och det är poängen, det får inte vara så att du ska gå in och utan man ska kunna klicka på en länk. Du måste kunna se objektet på Facebook. Då klickar folk vidare, tror jag. Det kanske skulle vara en lösning. Men jag tror att det är grundregeln att allt väsentligt ska vara på din egen sajt. För Facebook är liksom bara en pratmiljö. Det är jättebra i nutid, just nu det händer. Men jag tittar bara på mitt flöde. Det är ju massor med sidor varje dag. Och så försvinner ju de diskussionerna.
Jag tror ju ändå att om man har en grupp med väldigt bra ordning i så kan man använda det på ett väldigt seriöst sätt. Men det, alltså, det finns ju inga sanningar här liksom. Ja. Det var två saker egentligen då. Det går ju, jag vet inte, alltså vissa saker är det ju, alltså det går ju att länka så man gör en Facebook-inloggning på, det är en del sajter som har det så. Mm. Hade man kunnat göra det på PBB, vilket jag inte vet om man kan då. Så att man kunnat, typ som du säger, då länka så behöver man inte logga in utan man har liksom loggat sitt Facebook, kopplat sitt Facebook-konto till det här forumet, hemsidan till exempel, så man inte behöver logga in då. Och då försvinner ju den tröskeln med att alla glömmer bort sina inlägg också. Så, ja. Sen var en annan fråga som inte har, alltså min känsla är nästan att jag tror att Google Plus nog förmodligen har mer funktionalitet för sånt här samarbete. Mm. Att nackdelen är att det är många färre som använder det. Mm. Jag vet inte om det stämmer, men jag tänker att Google är rätt bra på att söka kan man säga. Mm. Jag gissar att de har något liknande i sin... Och jag är bara så här livrädd och bara, nej, nu prov inte en sak till, vi måste ta bort grejer. Men ja, nej visst. Göra rätt från början. Men nu tänkte jag att ni skulle prata med era nyckelkompis lite grann om igen. Om ni använder det och hur ni använder det idag. Och vad ni tycker funkar bra och vad ni tycker funkar mindre bra. Mm? Du har inte det privat heller? Nej. Ja, men då använder du det inte alls. Men alltså jag tycker verkligen man får respekt för det också. Så här, jag tycker inte alla måste ha det. Som i det fallet med maskinisterna, då var de ju tvungna att starta det. Men det behövde de ju inte blanda in sitt privatliv liksom. Men för hur är det? Kan man ha, om man säger hur många Facebook? Alltså, om jag är en på jobbet. Mm. Typ maskinisten Camilla liksom. Ja. Och sen om jag vill ha en liksom privat. Det är bara att man har olika mailadresser då. Det kan man ha, det är vissa som har det. För att just, det är ju lite särskilja svårt det här privat. Om man vill särskilja privat och yrke. Och det är ju en av svagheterna med Facebook, att det kan vara lite svårt att göra det. Ja, det är så. Ja. Men man kan absolut ha två olika konton man vill. Ställen och olika mailadresser för att jobbmailen, för det är väl ändå så att när man lägger upp ett konto så har man sitt namn och sin mailadress så det är väl det som är lite grejen ändå. Nej, men det är väl just det som jag känner att ska jag ge mig in i den här Facebook-världen liksom. Men känner du något behov av det liksom, eller hur? Nej, men alltså på ett sätt nu har jag menar, för många säger ju det, ja men för barnen du måste liksom ha det för att hålla koll på dem. Barnen. Men där känner inte jag riktigt att jag vill det är väl inte det viktigaste. Ja, det tycker jag är. Där förstår jag det. Men samtidigt då för Livräddningssällskapet, ja, räkning. Jag menar, om ni vill börja jobba med Facebook mer kanske i er externa kommunikation, det kanske ni redan gör. Då tänker jag spontant att då är det bättre att någon som har lite intresse för det gör det än att du, om du inte tycker det är roligt och vill lära dig från grunden. Men då är det kanske bättre att låta någon göra det som tycker det är kul också. Eller förstår jag menar, man ska inte tvinga sig om man inte vill. Men samtidigt så känner jag liksom att det där hade ju varit ett ypperligt tillfälle att liksom starta, för då blir det ju mer liksom arbetsmässigt. Då blir det inte det här liksom, har du bakat de här cupcakesen idag eller har du nej. Utan då blir det mer en kommunikation. Som vi sa, vi har ju då liksom våra simlärare då, att man skulle kunna ha en grupp där. Att det blir mer för att kunna ha den här snabba, det är det man tycker att man saknar, den snabba kommunikationen. Ja, samtidigt då om du inte är inloggad, för det är det som är det bra med Facebook, att alla är inloggade hela tiden. Och om du inte är det så kanske det inte blir lika effektivt för dig, men då kanske man får anpassa sig lite efter alla också. Då är man det på den. Ja, jag kanske ska... Är det någon som vill dela med sig av någonting? Ha? Ja. Ja, de är kackliga där bak. Är det någon som vill dela med sig lite grann av något bra eller dåligt exempel som de har ifrån sig?
Är det någon som vill dela med sig av något bra eller dåligt exempel som de har från sin organisation? Har det fungerat bra eller mindre bra? Jag kan ta ett då. Alltså vi... Jag kommer ju från TUSI, föreningen för utmattningssyndrom och stressrelaterad ohälsa. Och vi har ju till exempel en önskan att jag ska ha en Facebookgrupp för medlemmar för att bjuda in aktiviteter samt att även medlemmar själva kan lägga upp aktiviteter. Men då är det liksom lite den här problematiken att en del vill vara anonyma och det kan inte vara på samma sätt på Facebook. Visserligen kan vi skapa ett dummerkonto, men det har man egentligen inte rätt att göra och så vidare. Mm. Och då har vi då istället ungefär som den här sidan, ett liknande, det är, vad heter det? Det heter inte PHBB, men det heter SNF. Det är väldigt viktigt på ni hade. Men även med en almanacka där man kan anmäla sig och man kan se vilka nicknames som anmäls om man känner någon och sådär. Men problemet är som sagt att ingen anmäler. Men funkar det så tycker jag man ska hålla fast i det. Ja, men det som sagt var problemet är att få aktivitet. Alltså även om vi själva styrelsen lägger upp aktivitet där. Så går inte folk in och läser. Så går det fram mycket, mycket sämre om vi lägger det på hemsidan. Så problemet är ju förmodligen samma. Att det är svårt. Folk, men vad är detta liksom? Jag känner inte igen det här. Där får man nog göra en koll bland sina medlemmar också. För jag menar, om ingen kommer använda det så är det ju... ingen idé att starta Facebookgrupp heller. Problemet var sig just det här med anonymiteten och Facebook då, och grupper. Men just det, nu var det inte, nu blev det kommunikation med medlemmar i och för sig då, men ja. Ja, men det är ju internt vi pratar här, så det är ju... Ja, det blir någon form av internt. Ja. Hade du... Nej, jag kom från dataföreningen. Vi har ju en egen miljö som är väldigt, väldigt funktionellt och väldigt bra. Men så har vi också de medlemmar som ligger väldigt långt fram på den sociala media och de argumenterar ju väldigt tidigt för att vi skulle se till att man kunde logga in via Facebook. Argumentet emot det var ju väldigt tydligt. Så har jag loggat in på en sajt via Facebook så har Facebook buskoll på precis allt du gör. Oavsett när du gör det, var du gör det. Koll på vilka vänner du har, var du befinner dig, vilka aktiviteter du går på. Och vilka sidor du har varit på den sajten som du nu har kommit in på. Och det är lite jobbigt. Så det var många som liksom hade insyn i detta som inte ville att det skulle ske. Så vi har ingen Facebook idag. Det finns ju de sajter som brukar ha det, brukar man kunna välja att logga in med e-mail eller via Facebook. Och då skulle man kanske kunna, vill du inte lämna ut ditt liv så får du jobba det lite mer. Ja, alltså, så men det var argumentet till att vi inte har inlogg. Så då har vi valt strategin att vi publicerar på en Facebook-sida. Men den statusmeddelandet på Facebook-sidan länkar alltid till en post som ligger på våran webb. Och där kan du själva styra om huruvida den posten är publik eller om den är intern. Det kan ju vara ett smart sätt att läsa det på. Ja, vi tycker vi har inte kommit längre, men vi vill gärna komma längre idag. Facebook är ändå relativt nytt, så därför finns det inte så jättemycket forskning på det. Men jag har hittat en rapport från Lunds universitet och deras slutsats var ungefär så här att Facebook möjliggör chansen för medarbetare att göra sin röst hörd. Det stärker den informella kommunikationen som bidrar till gemenskap. Det finns däremot en osäkerhet bland medarbetare gällande hur de förväntas bete sig på Facebook i en arbetsrelaterad kontext. Medarbetarna hanterar gränsen mellan den privata och professionella rollen i respektive sfär på olika sätt. Tydliga gränser hjälper medarbetare att hantera denna osäkerhet. Så där kommer vi tillbaka lite till det som vi har pratat om i alla fall, att det är ett problem det här med att hålla isär det privata och det yrkesmässiga. Men en lösning är ju som du säger att göra dubbelprofiler, och jag har vänner som är lärare som till exempel har Sven Karlsson lärare, Sven Larsson privat, för att kommunikationen med sina elever sker bäst i en Facebookgrupp. Samtidigt vill han inte att de ska se när han är ute och festar på en lördag. Så där är ju det ändå en lösning, även om det är lite bökigt. Men också det här då, vikten av att ha tydliga gränser, att man har policy och syften med den gruppen. Vad är det vi ska prata om här? Hur ska vi prata om det? Tror jag är jätteviktigt. Är det någon som hör, alltså, läser man reglerna på Facebook så innebär det att har man två konton så kan man utan förvarning få alltså, något, eller om det till och med båda kontorna är nedstängda. Jag har aldrig hört i praktiken att någon har blivit. Jag har inte heller hört det. Jag har själv på dem.
Och det funkar bra? Ja, än så länge. Men jag börjar väl snart komma till sammanfattningen, men jag tycker det här är, som jag ser det, några av de största fördelarna och nackdelarna med att ha Facebook som kommunikationskanal. Det är ett enkelt sätt att nå många snabbt eftersom väldigt många finns på Facebook. Och så har jag lagt in ett sånt här engelskt uttryck för att verka lite smart. Wisdom of the crowd. Men så var det ju verkligen med maskinisterna. Att där kunde de dela sin kunskap och hjälpas åt. Det är gratis och det är ju gott. Speciellt för kanske ideella organisationer som inte har så mycket pengar. Man når 66% av svenskarna, och det är ofta enklare om man jämför med mail, tycker jag, att få en översikt i en konversation. Jag har säkert alla erfarenhet av sådana här mailtrådar som blir helt oändliga och omöjliga att övergripa. Men nackdelarna skulle man väl kunna säga är det som jag pratade om. Att det kan vara lite svårt att hålla ordning och få ett arkiv och enkelt gå tillbaka och se vad som har sagts. Jag har skrivit inflation i information, och med det menar jag att ja, när man får aviseringar från någon man inte känner som har gillat ett inlägg som man inte alls är intresserad av i en grupp som man inte är så aktiv i, att då kan ju det tappa, man lägger mindre vikt vid det som kommer till en, och då kan ju viktiga saker försvinna också. Svårigheten att hålla ihop, hålla isär privata och jobbet, vem man är. Och det som du pratar om, informationsägande, att det är ändå så att det vi lägger på Facebook har Facebook rätten till. Och det kan ju vara lite läskigt, och det är som att det är gratis är ju gott, men det kan ju också, det betyder ju också att vi inte kan ställa så mycket krav på Facebook. Nu kanske inte det är så troligt, men om de skulle bestämma sig och stänga igen fabriken imorgon, vad gör vi då? Så det kan vara intressant att bara tänka i de banorna. Avslutningsvis så har jag gjort några av mina tips som jag tycker om man ska jobba med Facebook som kommunikationskanal. Att det är viktigt att ha ett tydligt syfte och en policy i en grupp med vad den ska vara till för och hur man ska prata med varandra. Det är väldigt bra att ha någon som är lite moderator och se till att det här hålls. Se till att ha rätt sekretessinställningar. Det finns tre sorters grupper. Man kan ha den antingen helt öppen, och då kan alla se allting. Sluten, och så kan man ha hemlig. Och enda skillnaden mellan de här två är att i en sluten grupp kan inte sådana som inte är med i gruppen se innehållet. En hemlig, då är det helt stängt bara för medlemmarna. Och som användare då, se till att ha rätt aviseringsinställningar, så att man inte, det finns inställningar när man kan ställa in vad man vill ha för information och hur mycket från grupper. Och försök att begränsa antalet kanaler. Vill du säga något? Ja, jag tänkte på det här med rätt sekretessinställningar. Ja. Påverkar bara att man kan ju inte ändra tillbaka till exempel från hemlig till sluten. Det är inte bra att experimentera med det här. Jag har med en ganska stor grupp där. Mm. Okej, man kan inte gå det hållet. Man kan gå det hållet. För det var ju det så vi gjorde i Abunda. Att vi valde att göra den mer stängd. Men sen kan man inte ändra tillbaka. Det är jättebra poäng. Det är jätteviktigt att man kan ändra tillbaka. Ja. Det har vi råkat ut för. Det är en massa material som är sekretessbelagt. Så ligger det helt öppet ute. Jag tror inte man kan gå åt något håll. Så är man öppen eller sluten så kan man inte gå till hemlig. Är man hemlig så kan man inte gå till öppen. Vi hade en öppen grupp som vi gjorde till hemlig. Alltså helt enkelt inte ens finns alltså? Hemlig eller sluten, nu är jag osäker. Men det gick bra. Ja. Är det någon som vill lägga till någonting till den här listan? Kan du kommentera annars? På rätt aviseringsinställningar? Ja, i gruppen så kan man gå in och ställa in om man vill ha... Till exempel vissa maskinister har valt att de vill ha mail så fort någonting skrivs i gruppen så att de inte ska missa någonting. Men man kan också välja att man bara vill ha det som aviseringar på Facebook. Eller man kan välja att man bara vill ha aviseringar från vänner som skriver saker till exempel. Så där finns en rad inställningar man kan göra så att det passar en. Men är det ur gruppens perspektiv eller ur individens perspektiv? Nej, precis. Då är det individens perspektiv. Ja. Som du kan gå in och ställa in i de grupperna som du är med i. Så,
Så nu har jag pratat lite allmänt om sociala medier och Facebook och delat med mig lite av mina erfarenheter då, både bra och dåligt exempel. Vi har pratat lite om för- och nackdelar och så lite tips här på slutet. Ja. Inte åt något håll? Nej. Men jag testade precis som det. Okej. Det kan vara olika kanske. Det var konstigt. Fast jag tänker ändå att jag verkligen har en poäng det du säger. För det var ju ett problem för några år sedan. Att det var folk som skapade grupper som var ganska stora med något ädelt syfte. Och sen bytte de namn till typ vad var det, fruktansvärda saker som typ jag gillar att ha sex med barn. Och det blev ju väldigt uppmärksammat. Att, så där tror jag att, att man kan inte göra lika mycket ändringar efteråt när man har så mycket medlemmar. Över 300 ja. Personer ska inte ändra namn. Precis. Vi har problem, vi har 50 000 och vi ändrar namn. Vad heter ni nu? Svenska djurambulansen. Och ni vill heta? Svenska djurambulansen, inte bara djurambulansen. Okej. Okay. Så det är lite meck nu med mycket medgångs på dans fram och tillbaka genom världen för att ändra namn här nu. Men ni har kontakt med Facebook? Ja. För de har de också fått väldigt mycket kritik för att alltså enligt svenska lagar så måste man ha kontaktuppgifter på hemsidan tror jag. Men de har ju inte... Det har tagit ett år att få den här kontakten. Så... Ja, han har mycket att göra, Mark. Ja, precis. Det är inte riktigt Mark. Är det någon som vill säga något mer innan vi avrundar? Jag hoppas att ni har fått ut någonting i alla fall av det vi har pratat om idag. Det var jätteintressant. Kom det fram någonting i de här dialogerna? Något tips, någon som du delar med sig? Ja, ni får jättegärna dela med er. Var inte blyga. Vi är inte gjorda för att prestera så här tidigt i morgonen. Gå hem med er. Nej, men tack så jättemycket.